Hejsan! Idag tänkte jag fortsätta göra kort med mina pappersrester. Jag har tidigare visat hur jag gjorde de här korten, så jag kan sätta en länk någonstans på skärmen under denna videon. Det här är ju papper från Maya Design. Pappersrester. Och idag tänkte jag fortsätta. Detta kortet är pappersrester från Maya Design. Jag ska inte använda alla blå, men jag tänkte blåa blommor var snyggt till. Och denna är från en Spellbinders dies som jag använder då och då. Så den tänkte jag ha där. Sen har jag plockat fram lite pärlor, cheesecloth, sisal i vitt eller silver. Och sen så på de andra har jag gjort hörn. Jag tycker det blir snyggt, ramar in det liksom. Så det gör jag nu på den också. Sen här är papper från Stamperia. Här har jag använt en annan Spellbinders. En liten doily, en medaljong säger de. Så den blir ju fin. Och den ska jag ha där bak tänkte jag. Nu är det bara planer så det är inte säkert att det blir så. En rosa rosett och sen hittar jag en bit spets. Och så lite andra blommor. Jag tror den blomman är från Fortnite Market. Sen har jag ju Tim Holtz Garden Greens. En Tinlitz. Den blir ju faktiskt snygg. Den fyller väldigt mycket. Så den kommer jag nog att använda på båda två och stoppa in lite här och var. Och precis som förra gången så sätter jag på lite musik som ni kan lyssna på medan ni tittar på hur jag gör mina kort. Och jag tror jag börjar med det blå kortet från Maya Design. Thank you.
jag göra det med papper från stamperia. Fortnite Market, okänd blomma och lite blomknoppar i svagt rosa. Och sen en annan liten. Och några Tim Holtz. Doilin från Spellbinders. Ett band. Och sen är det då papporna. Och detta är alltså bitar. Och jag ska till ett bit kardstock som jag sätter först. Så att det blir lite stadigare. Och som vanligt då tejp på första lagret mot kortbasen. Och sen kan jag använda lim. Thank you.
kort med papper från stamperia klart. Lite vintagekänsla. Ljus vintagekänsla. Och här har vi det andra jag gjorde. Ljusblått och vitt. Det ligger fortfarande på tork med de här Pearl Makers. Annars har jag en förmåga att stoppa fingrarna i dem innan de är torra. I de här korten, de här fyra korten, så har jag ju använt långa bitar, men i olika bredder. Och jag tycker de ser, även om det är lite papper, så ser de levande ut. Och det är just bara för att man kan blanda de olika mönstren. När jag gör mina kort och när jag spelar in dem så är det mer för inspiration. Eftersom jag använder pappersrester som kanske inte går att få tag i längre. Jag använder dice som också kan vara svåra eftersom de är lite äldre. Blommorna vet jag inte hur gamla de är. Det är väl den nyaste från Fortnite Market. Så om ni blir inspirerade så använder ju ni vad ni har i era gömmor. Och med era band och blommor och så här. Och ni kanske väljer att göra en helt annan stil. Tack för mig. Hej då!